Okej. Jag är nämligen i Tomes rum just nu. Och jag ska byta liv med Tome. För en hel dag nu. Vi måste ju sätta på oss Tomekläder. Om det här ska bli bra. Ja, var är kepsen då? Här är kepsen. Perfekt! Det är jag som är Tome, det är jag som är bäst. Jag heter Tome, T-O-U-M, nej. T-O-U-M, nej. T-O-M-U, så var det. Så våran tanke är att vi ska gå in i Blocksberg och leva en hel dag i Tomes lya. Okej, okay. Alltså det här är ju jättekul. Jag hade ingen aning om att Tomes hus heter Tomes lya. Då ska vi se. I reklamsamarbete med pandai.se. Okej, rackars bananer också. Det här kommer bli så kul. Hur pratar Tome nu igen? Han säger rackars bananer. Han säger hej och välkomna mina vänner till Tomes kanal. Visst är det så han säger? Hej början. Okej, i alla fall. Alltså, vi behöver ju göra någonting med hans hus i Blocksberg. Där funkar det. Oh, fotboll. Tome älskar ju att spela fotboll. Och det är klart att han har fotboll här i. What? Där kände jag inte igen. Okej, det ser lite fräschare ut där. Hallå, det är snö här inne. Självklart måste vi ha party när det väl är jag som är inne i Tomes egna hus. Och här kommer gästerna, de rullar på. Här var en gäst, två gäster och rackars bananer. Det firar vi med att vi tänder upp alla raketer vi har på gården. Yeah! Hade vi bara en? Åh. Oh. Mina vänner, LOL skrev, är jag med i din video? Det var ju lite roligt. Okej, jag ska skriva tillbaka. Hon kommer bli så förvirrad. Nej, du är med i Jumis video. Är du riktad, Tome? Nej, det är det faktiskt inte. Det är jag, Jumi, som är Tome. Wow, jag hade ingen aning om att Tomes avatar kunde göra så här. Jag lovar, han har säkert gjort någonting mer än han har buffat den. Så att han kan göra massa coola tricks som inte jag kan med min avatar. Och någonting jag upptäcker, jag kollar hela tiden ditåt. Men det är för att jag har min kamera vanligtvis där i mitt rum. Inte här. Det finns så många grejer som är i Tomes hus som inte jag har koll på. Visst, vi har ju den här rutschkanan. Vi måste undersöka vidare. Det var så länge sedan jag var hälsad på Tome i Blocksberg. Kom igen då! Men... Okej, okay, så. Och okej... Okay. Det här är lite skumt. Ska han ha... Varför ska han ha den här uppe på taget? Wow, okej. Okay. Vi tar och chillar lite. Vi tar det lite lugnt. Och vi klättrar upp på taket igen. För jag vill jättegärna testa åka den här rutschkanan. Ja. Oh. Den är tydligen där uppe. Huh. Vad händer om jag tar den här och åker i rutschkanan med den? What? Det där var ju så rackars konstigt. Oh. Lite dåligt byggt, Tome. Jag kommer ju inte in i vattnet om man åker den här. Nu då? Oh. Oh. Nej, jag tror faktiskt att det är dags att vi rensar upp den här gården lite. Vi går in i bygg-mode och så får vi rensa upp det lite. Alltså varför är det så här galet för? Ta bort de här stängslerna. Vi är liksom inte någon zombie-apokalyps just nu, så det finns ingen anledning att ha dem här. Bort. Ja, den där kan man få vara kvar för gamla minnes skull. Snyggt. Och då ska vi se. Tycker ni förresten att jag borde ta och göra om Tomes hus så att det ser lite schysstare ut? Så tycker jag att ni borde kommentera det i kommentarsfältet. Alltså, den här våningen finns inte ens. Så varför ska vi ens ha en trappa upp här? Om det inte är så att vi kanske har en härlig rutschkana på väg ner för trappan. Då tycker jag att vi börjar med att sätta ut en pool direkt här. Så, första delen av en pool.
Nu är rutschkanan klar. Och jag tror faktiskt att vi har fått jättemycket folk som vill in och festa här med oss. Så vi bjuder in alla till fest. Och ni vet ju, när man har fest så kan det bli rätt så stökigt. Men det är inte mitt hus, det är Thomas hus. Jajamän. Och nu tycker jag vi alla testar den nya rutschkanan, Rackers Bananer. Och det vart så mycket bättre när vi tog bort alla de här hindren. Kom in mina vänner, kom in. Vi ska upp här, skynda er. Och så åker vi i rutschkanan. Okej, och rutschkanan, när man har åkt den så kommer man in. Och kan sätta sig och äta. Och det är klart vi ska äta, vi ska inte äta vad som helst, utan vi ska äta stark sås, mina vänner. Om man heter Thomas så gillar man ju också självklart hamburgare och pizza. Så vi ska äta inte bara hamburgare eller pizza, utan vi ska äta både och. Lyxen är att man orkar mycket när man heter Tommy. Då är det att man äter så mycket mer mat. Så, då är hamburgaren kirrad. Nu åker vi till pizzerian. Perfekt. Då ska vi se, jag tar gärna en pizzaslice, tack. Tack så mycket. Jag har gett mina följare uppgift att de ska klara av den här banan. Golvet är lava. Det här rummet har en obby som man måste hoppa på. Okej, jag vill säga, Tommy kan faktiskt skriva lite på lavan. Och så måste vi vidare här. Alla är så duktiga och bara kör. Det är så himla roligt. Det påminner mig faktiskt om videon som jag och Tommy faktiskt gjorde när golvet var lava i Pandai-huset. Om ni missat den videon på Tomens kanal så måste ni gå in och kolla på den. Okej, nu börjar det bli så mycket folk här. Så, och så hoppar vi vidare. Vi ska bara hoppa dit. Jag har liksom glitchat fast här. Nu, yes! Och sista biten. Och vi är ute, mina vänner! Det här var ju superroligt att vara Tommy för en hel dag i Blocksberg. Och få spela på hans konto i Blocksberg. Hörrni, ha det så himla bra. Och glöm inte att kika in golvet i lava-videon som kommer här. Ha det bra nu, hejdå.